Då säger vi hejsan hejsan, här har ni headlines igen. Fredrik Pavlidis, du är med oss som alltid. Hur är läget? Tack, alldeles förträffligt tror jag, än så länge. Ja, vad skönt. Du har inte kommit så långt i din torsdag kanske, men du har ändå hunnit skanna av, antar jag, som vanligt. Rubrikerna ute i världen när det gäller fotbollsnyheter. Vad är det som har fastnat på din näthinna idag? Framförallt var det ju betygen som Ludvig Augustinsson får för sin FCK-insats igår. Och kontrasten det då står till betygen som Victor Nilsson Lindelöf fick för Benfica mot Napoli i förrgår, som ju också tog en ganska stor del i bloggen. Och det blir lite intressant just när man tittar på Lindelöf, för han uppmärksammas på annat vis också. I senaste numret av World Soccer så har de gjort en lista nu här med sex stycken, de sex hetaste kan man säga, spelarna för januarifönstret. Sätt också lite till att det ska vara liksom up and coming spelare. Så, och där har man som etta på den listan då Bentancur, som ju är Boca Juniors-spelaren som Juventus är ute efter. Men två är den här killen, Lindelöf. Ja. Han är ses ju verkligen som inför fönstret här. Det är ju en liten påminnelse om hans, dels lite hans status och det har ju ältats liksom hur het han är. Det finns inget nytt i den här artikeln, men det är en påminnelse just om bland de som har ett väldigt gott öga till fotbollen här. World Soccer har det i de här fallen, och man har lite fingret på pulsen också när det gäller sådana här frågor om unga lovande spelare, och där är han högt värderad. Ja. Men du, och efter det, trots då några lite tyngre matcher i Champions League nu för hans del? Han har haft skräpmatch mot just Napoli faktiskt, så att han kan knappt imponera på den italienska publiken. Det går ju inte att döma liksom efter några sådana här matcher. Han har en lång rad väldigt stabila insatser för Benfica, även i internationella sammanhang och även för landslaget numera. Någon som inte längre är ung och lovande är en annan kille som dyker upp på bild här. Cristiano Ronaldo. Kan jag övergå? Ja. Ja. Han är också här på han är på första sidan på World Soccer. Anledningen är att de har delat ut då priset till årets spelare. Det baseras på 100 journalister från runt om i världen som har fått rösta fram då enligt ett poängsystem från 1 och neråt då. Och då har man då röstat fram, kanske inte helt oväntat, Cristiano Ronaldo som etta. Och där är, ska vi säga, det är Messi och Griezmann som följer närmast efter där. Och sen så är det väl Suarez och Neymar som är där. Nej, Suarez Bale är det. Just det. Suarez Bale. Här är 10 bästa listan. Är någon du saknar? Ja, om inte annat så tänker man ju kanske direkt som svensk så där var Zlatan befinner sig någonstans. Han är ju inte med på topp 10. Jag tänkte du skulle fråga det. Mm. Nej, men han är med på listan i alla fall. Han är på en delad 29:e plats. Aha. Men delat? Aha, okej. Okay. Ja, det är poäng, ja, du är klart. Ja, just det. Ja. Får röster liksom. Så att, ja, just det. Så han hamnat här på 29:e plats. Sen finns ju faktiskt då den här, de utser också bästa tränare. Och det kanske inte är så förvånande att det blev Claudio Ranieri då som röstades fram ganska klart då till årets tränare. Lite kul dock att det var två av de här 100 journalisterna som hade Lars Lagerbäck som årets tränare. Och de två rösterna räckte att han till en då delad 7:e plats med Pep Guardiola. Jaha, ja, det är ju otroligt bra. Vet man om det var det många svenska journalister också som var med och tyckte till? Eller jag var det... såg faktiskt ingen där i den listningen som jag bara ögnat igenom dock. Ja. Så såg jag faktiskt ingen där. Ja. Det är ändå kul. Men, att det är... så att säga, internationella skribenter och journalister och sådär som... Får ju mycket uppmärksamhet på vad han gjorde med Island. Ja, det här är ju, jag vet att en av de där journalisterna som röstar på Lagerbäck är en mexikansk journalist. En annan mexikansk journalist hade Zlatan som 5:e bästa på årsbästa listan, vilket kan man kännas lite märkligt kanske. Men gott öga till svenska tydligen då. Ja.
Du, Cristiano Ronaldo ser man där i toppen då, förhållandevis överlägset. Vi fortsätter att älta lite grann Cristiano Ronaldo. Mm. Och nu kommer en text som inte är på svenska här. Vad kan du snabbt redogöra vad det handlar om? Vi har ju uppmärksammat de här Football Leaks dokument, kontraktsdokument som har släppts en del. Det har väl, kan säga lite, ja, det har inte varit några gigantiska avslöjningar liksom, som man har verkligen kunnat sätta dit att några skattebrott eller så vidare har begåtts. Däremot har vi uppmärksammat en del udda klausuler. Och en som gick lite, passerade oss förbi och verkar ha passerat de flesta förbi, tror jag, också var i El Mundo. Och det är det här just då som faktiskt inte har med själva Cristianos kontrakt med Real Madrid att göra. Men däremot så framgår i de här Football Leagues-dokumenten också att Cristiano Ronaldo, han har ett, med personer som han anställde, som jobbade för honom, så hade de, och det här är då från 2012, det här dokumentet då, där ingår då alltså en klausul som innebär att de inte får prata om honom, alltså en tystnadsklausul i 70 år efter hans död. Och de får inte prata med honom eller hans familj, alltså förrän 70 år efter hans död. Så det känns jättemärkligt. Ja, då ska man vara ganska, då ska man vara väldigt, väldigt, eller ja, det gäller här familjen också klart. Ja. Man ska ju annars vara ganska ung om man har varit anställd av honom och sen leva 70 år efter hans död så att, ja, man kan berätta det. Det är ju en omöjlighet, troligen man. Ja. Så att, och enligt det här kontraktet då också, bestraffningen då, om man skulle bryta mot den här tystnadsklausulen, det skulle vara tydligen 5 gånger vad man får i lön av Cristiano Ronaldo, men minimum 300 000 euro. Ja. Så han vill inte att folk pratar om honom och hans familj. Han är ganska noggrann med det, kan man ju förstå av detta. Ja, verkligen. Nästan lite sådär, alltså så att man har lite paranoia liksom, om man är... Ja, sen kan man ju se liksom vem är det som har, han har väl säkert instruerat sina jurister om att det ska vara liksom, han är noga med att ingen ska prata, och sen är det de som har kommit fram till det här kanske rimligen. Det är inte han som har suttit och plitat ner. Nej, det med 70 år efter hans död, men det, den det är såna här udda grejer som kommer fram ur kontrakten vi hade häromdagen, med massa så här alla möjliga konstiga, med Van de Vaart som hade att han inte fick ha röda skor när han spelade i Real Betis, för att det var ju rivalklubben Sevillas färger, och det finns det har funnits massvis med såna här udda grejer som kommer fram genom kontrakten, förutom de helt monstruösa löner som spelarna har. Vi lämnar galna kontrakt. Har du någon sån klausul förresten? Får man prata om dig när vi får se, kanske kommer någon sån TV4 Leaks eller någonting. Ja, fotbollskanalen Leaks, vad det gäller. Jag tror inte de kommer uppdaga något som är så där jättespännande. Pavlidis dolda monsterlön eller någonting. Precis. Eller vad kan jag ha? Klausul. Jag har kanske har begärt på som känns support att vi inte får ha rött i rutan eller något sånt. Ja, just det. Ja, vi får se. Hör du, nya tag imorgon redan va? Då är det fredag. Ja. Hur går det med julklappsköpen? De är till stor del avklarade faktiskt. Oj, snyggt jobbat. Ja. Jag får ta vid i helgen. Vi säger på återseende redan imorgon då, och tack för idag.